Av två av tre svenskar är positivt inställda till kärnkraft. Det visar en undersökning som Sifo gjort åt SVT Opinion. Jaha, säger du det? Ja. Men då kanske vi ska diskutera det då. Ja, ja. Därför hjärtligt välkomna till programmet. Kan vi bara börja i en annan ända eftersom Kristdemokraterna igår sa att nu öppnar vi dörren här till Sverigedemokraterna och andra partier också och kan tänka oss att inte bara samtala utan också förhandla med dem. Bara en snabb kommentar till detta. Har du en sån? Jag håller med Ebba Busch Thor om att jag tycker att det naturliga är att man ska samtala med alla partier i riksdagens utskott för att försöka övertyga om att få igenom sin egen politik. Däremot kan jag tycka att vi under väldigt lång tid nu har haft den här långa diskussionen om vem pratar med vem och vem ska regera med vem. Och jag tycker nog att det vore mer intressant för Moderaterna och för alla andra partier också att fokusera mer på hur vill vi lösa samhällsproblem och vinna väljarstöd för det. Betyder det att ni snart kommer att följa efter KD? Alltså, redan idag i riksdagens utskott är det på det sättet att det har blivit rätt naturligt att man samtalar med alla partier. Och jag tycker i grunden att det är rätt odramatiskt. Det blir ju alltid en stor uppståndelse med detta. Så fort någon säger någonting om Sverigedemokraterna så blir det en väldigt stor uppståndelse. Vi tolkar det som ett typ ja. Vad säger du? Jag tycker det är förfärligt faktiskt. Jag tycker att det är ett historiskt misstag man gör. Man öppnar upp för att ge inflytande till ett parti som faktiskt springer ur nynazismen när de grundades. Och det tror jag sänder väldigt, väldigt hemska signaler faktiskt. Jag tror att det är jätteallvarligt. Då lämnar vi det ämnet där och vänder oss till Thomas Tobé. Moderaterna vill att EU ska öka budgeten för kärnkraften. Vi hörde att många svenskar är också positivt inställda till det. Vad är den största anledningen som ni ser det till det här? Ja, det är för att ska vi kunna rädda klimatet så måste vi nu börja dra slutsatser om vad vi ska göra framåt. Och för Moderaterna handlar det om att vi behöver nu säkerställa att vi får väldigt mycket mer av förnybart, väldigt mycket mer av kärnkraft och mycket mindre av smutsigt kol och rysk gas. Det vill säga att vi måste göra både och. Vi måste satsa på förnybart och vi måste satsa på kärnkraft om vi ska ha någon som helst chans att också kunna klara av de klimatmål som vi har. Så argumentet här är rädda klimatet, därför behöver vi kärnkraft. Håller du med om det? Ja, vad gäller att rädda klimatet och att få mer förnybart så är ju vi helt överens här. Problemet med Thomas resonemang här det är ju att det bygger på att en falsk kalkyl för ekonomin och för möjligheten att göra detta på ett snabbt sätt. Och det vi vet nu är att det förnybara det kommer jättestarkt. Det blir billigare och det går snabbare och snabbare att bygga ut. Medan kärnkraften blir dyrare och kostar mycket mer. Och det tar lång tid att bygga ut. Och om man ska rädda klimatet, då måste vi göra det nu. Det finns ingen tid att vänta. Och därför så måste vi satsa på det som ger effekt här och nu. Och det är faktiskt det förnybara. Vilka förnybara energikällor är jämförbara med kärnkraften som du tycker just nu i konkurrenskraft? Ja, alltså det vi kan se redan nu det är att vindkraft byggs i Sverige till halva priset. Solkraft byggs ju på många håll omkring i världen mycket billigare än kärnkraft. Så att redan nu är det ju mycket billigare att satsa på det här. Alltså jag har inget problem med det förnybara. Man ska ju dock vara ärlig med att säga att vi gör det med kraftfulla subventioner. Men det behöver vi göra. I alla fall vi ska fasa ut väldigt mycket av det fossila. Men när vi nu tittar på, ta FNs klimatpanel. Se vad klimatforskarna är. Men klimatforskarna har länge sagt till politikerna ni måste få in mer förnybart bort från olja och gas och det fossila. Men i alla huvudscenarier som finns nu, i forskarnas egna kalkyler, så talar man om att vi kommer att behöva upp till 90-190% mer kärnkraft i världen för att kunna klara klimatmålen. Då måste ju vi som ansvarsfulla politiker ta del av de siffrorna. Och för mig är det så uppenbart att här måste vi göra ett vägval. Titta på Tyskland nu då som har tagit ett beslut om att snabbavveckla kärnkraften. Är det som så att det ersätts då med bara förnybart? Nej, faktum är ju att vi får mer av kolkraft. Tyskland sitter nu och förbereder sig på att man kanske ska bli beroende av ryskt gas. Det vore väl mycket bättre om vi till exempel kunde exportera el ifrån för den delen svensk kärnkraft eller fransk kärnkraft. Ja, men här, det finns ju en del saker som måste redas ut från första början här. Det första är att IPCC säger ju ingenting om huruvida vi ska ha mer kärnkraft eller inte. De tar fram prognoser. Det är en helt annan sak än att säga att vi bör satsa på någonting. Så enkelt är det. Det är helt enkelt en myt som sprids just nu om att IPCC skulle ha en synpunkt om detta. Men klarar vi klimatet? Men du förnekar inte. Ja, men vänta nu. Okay. Så här är det.
Det som Tomas Tobé inte kan klara av i den här diskussionen, det är att peka på varför vi ska satsa på någonting som är dubbelt så dyrt. Av 100 kronor som jag satsar så får jag ut 100% energi om jag satsar på förnybart. Medan Tobé, om han satsar 100 kronor, då vaskar han 50 av dem på kärnkraften. Och det får inte den effekten. Alltså, helt enkelt, det handlar om effektivitet och ekonomiskt ansvarstagande. Handlar om prislapp, Tomas Tobé alltså, kommer från ett parti som vill ta ekonomiskt ansvarstagande här. Och det gör inte du, Tomas Tobé. Nej, men alltså, det här som är så intressant med Miljöpartiet. Jag tror i grunden nästan att det liksom verkar vara ett ideologiskt motstånd mot kärnkraft. Och jag tror att du har helt rätt i att klimatforskarna ska såklart inte säga åt politikerna exakt vad man ska göra. Men de har ju lagt upp kalkylerna på bordet. De säger att världen kommer att behöva mer av kärnkraft. Men om vi går på den här ekonomiska aspekten, det kommer då, att det här finska exemplet då med kärnkraftverket Olkiluoto 3. 10 år att bygga, världens näst dyraste byggnad. Ja, det finns en hel del att göra när det kommer liksom till standarder för kärnkraft. Men tittar vi på mycket av kärnkraften som nu byggs i Asien, ungefär medeltid på ungefär av 5 år för att få fram ny kärnkraft. Vi måste också, tycker jag, lägga mycket mer pengar på forskning för att få fram nästa generations kärnkraft. Jag menar bara att vi måste vara ärliga med att vi kommer inte klara klimathotet utan kärnkraft. Du måste inse att man behöver göra saker på både kort och lång sikt. Det är klart att i närtid ska vi göra väldigt mycket av det förnybara. Men på längre sikt, vi kan inte komma till en situation där vi stänger ner Sverige bara för att ni har ett ideologiskt motstånd. Thomas blandar verkligen ihop korten här. Man kan prata jättemycket om att avveckla kärnkraften. Det kan vi ha ett eget samtal om. Men det som Thomas, Thomas nu vill, det är att man ska bygga ny kärnkraft. Och det är en helt annan situation. Det är ingen som vill göra det idag. Och det beror bland annat på att de reaktorerna som nu sätts i drift i Europa och de som försöker byggas, det är en superfiasko. Du har lite fel där, för att en tredjedel av svenska folket i en undersökning vill bygga om bolagen, för att det finns ingen marknadsmässig kalkyl. Och det är det här som det handlar om. Ekonomin går inte ihop. Det här finska exemplet är ett bra exempel på det. Vi pratar om Storbritannien, vi pratar om Frankrike. Ingen av de här exemplen funkar. Det går inte ihop ekonomiskt, det går inte ihop säkerhetsmässigt, det går inte ihop tidsmässigt. Kalkylen går helt enkelt inte ihop. Och det är det som Tomas Tobé inte kan svara på. Det är väldigt lustigt med tanke på att det är så många i världen som satsar på kärnkraft. Alltså, de verkar ligga med helt andra kalkyler. Jag tror att de gör kalkylen att det är länder som vet att de kommer få ett ökat beroende av el. Man vet att de har väldigt mycket inställning. Kärnkraften är på väg tillbaka. Alltså, den blir dyrare för varje år som går, medan förnybara blir billigare för varje år som går. Jag är ledsen, men Miljöpartiet måste börja uppdatera sina talepunkter. Ni måste bli mer moderna. Fast det här handlar om energiproduktion just nu. Det här handlar om energiproduktion just nu. Då är det förnybara det billigaste och det snabbaste sättet att nå. Vi stänger diskussionen just för närvarande och tackar er så mycket för att ni kom hit. Tack. Och välkomna tillbaka. Tack. Ja.